Rudan. Rudan är väldigt populär sportfisk att meta efter, eftersom den är väldigt svår att lura och den är väldigt försiktig i hugg. Rudan kan bli rätt så stor. Och det svenska sportfiskerekordet ligger på 2750 gram. Man kan bli uppemot 3 kilo ungefär. Så här kan miljön se ut där rudan lever och därför kan vara ett bra ställe att fiska på. Rudan heter Crucian Carp på engelska. Den heter Karausche på tyska. Och på latin heter den Crucius crucius. Fisket efter ruda bedriver man med två metoder. Flötmete eller bottenmete. Vid bottenmete använder du ett sänke med en glidande tafs då. Så den känner inte när du tar. På flötmete använder du en metod som heter lyftmetoden. Vilket innebär att då betet på botten med flötet står upp ändå tack vare sänkenas tyngd. Så du ser utan att fisken känner dig. Ja. Det är klart.